ansikten när man försöker hälsa på alla. Är det någon jag har glömt? Ända uppe. Räck upp en hand. Kolla här, jag har skrivit manus här. Jävligt grötigt, men det ska nog vara bra. Jag ska bara berätta lite förhistoria, för det här är lite speciellt. Vi ska inte göra något nytt. Vi ska bara göra det vi då, det vi gjorde då. När Pelle berättade om det här, då frågade jag sen, man kan inte Race få spela? Det var inte så att han frågade oss, utan jag frågade honom. Kan inte vi få vara med, snälla Pelle? Ja, ja, jag ska kolla. Ja, men okej då, du får väl vara med då. Men alltså, 1981, då började Ola, jag och Per Magnusson. När vi började spela ihop då, då var det varsin akustisk gitarr. Trummorna bestod av en sån här Gevalia kaffeburk med så gult plastlock. Våran pianopall, den hade så här galonöverdrag, så det smällde rätt bra om den. Och trumpinnarna, då tog vi de här som man hade byxorna på i galgarna. Man tog loss den. Small skitbra. Ibland tror jag faktiskt att vi fick låna dem. Ibland kom de tillbaka. Men det var också på den nivån när vi började. Det var covers, var några egna låtar. Ganska snart insåg vi att vi behövde förstärkning. Hansa kom in i bandet. Ola spelade bas ett tag, men han fick kicken som basist. Då fick han bli gitarrist. Då fick Erik Lindqvist spela bas istället. Började skriva egna låtar. Och det där, det blev liksom, man kände på en gång att jo, men det här är det. Det här är det vi ska göra. Och när Pelle kom till musikskolan 81, då hjälpte han oss med vår första demo. Då var bandet Admit. Så nu gör Race en cover på Admit. Med just den låten, Guitar Player. Hansas komposition! Känsligt med vad man vill göra, vart man vill komma någonstans. Bandet splittrades.
Ganska tidigt. Erik och Per, de ville spela lite tuffare grejer, så de bildade bandet Overload med Stefan Sandström och Johannes Nordström. Johannes kom upp hit senare. Vi ville däremot vara lite poppigare. Vi hade ju fått koll på Dennis och insåg att han var ju en bra trummis. Så att vi snackade lite med Dennis och undrade om inte vi kan få ihop något. Men vem ska spela bas? Ja, men då visade det sig att då är Jimmy började öva bas någon månad tidigare. Så att han var ju ungefär på samma nivå då som vi andra som hade spelat i några år. Så då fick ju Jimmy kliva in där som basist. Och Race bildas. Vi fick repa hemma i Rolf och Margaretas garage där på Tallstigen tills de fick nog att sparka ut oss. Då fick vi en lokal av kommunen. Styrde de upp den? Ja, bra där. Fick vi en lokal av kommunen i Folkets hus källare. Det var så här lite... Det var mögel. Vi låg ner det. Upp till kommunen igen. Pratade med Ebba Hammarbäck. Var inblandad även om jag tror att de själva glömt det. Vem var det mera? Och så, Bengt Gunnarsson precis styrde dem upp så att vi fick vara högst upp i keramikhuset. Så då hade vi en lokal där uppe. Det var ju rena drömmen. Det var liksom bara att hangout. Vi turnerade hela vägen från Umeå i söder till Kusmark i norr. Rockes 87 som Pelle nämnde. Ola, oh my god, jag önskar att jag hade kvar min. Men jag har koppen. I alla fall så, då var vi där och då fick vi vara med. Och så vann vi en sån här länsfinal då i Umeå och fick åka upp till Luleå. Det var ju det längsta bort vi någonsin hade och någonsin skulle komma att spela. Och det här är den låten vi körde då, ännu en Hansa-komposition. Gone.
känt faktum att rockband ska sparka ner utrustningen under pågående gig. Jag repar rätt mycket på det där. Vi kände att vi fick det att klaffa. Efter det där då hade vi ju gått ut högstadiet, så att då var det ju splittrat. Jimmy och Hansa, de var ju såna här som spelade på riktigt, här som spelade bra, så att de flyttade upp till Anderstorp och gick musikgymnasium. Dennis, du gick på Dragon, va? Han gick sån här riktig utbildning, 4 år teknisk. Du sa det? Ja. Ola och jag, eltele, kände liksom, nej, men det här med spelare kanske man inte ska hålla på med, för då måste man ju vara så där bra som Hansa och Jimmy. Det blir lätt så när man är i den där åldern, man jämför sig. Jag tänkte på det här en gång, så jag tänkte Peter Foppa Forsberg och Marcus Näslund, när de två spelade ihop. Och liksom, när alla andra tänkte hur bra de inte var, så skulle de själva kanske skita i att spela. Och några år senare är de två bästa i NHL i USA, och de andra som bara var tredje och fjärde bästa, de kanske slutar spela. Man vet aldrig, liksom. man får jobba på lite ändå. Influenserna förändrades ju lite grann under den där tiden, och vi gick över till lite, ja, alltså jag var ju sjukt Toto-influerad, jag kan inte förneka det, det går inte. Så att, så här lät det när jag skrev låtar. Teknikchef på TV4. Dennis,
innan du är på att spela trummor i vadå, typ 10-15 år eller någonting. En liten paus för tillfället. De där får ju fortfarande ut och gör 120 spelningar per år ungefär. Jag sitter mest i studio och tar lite lugnt och dricker kaffe. Vi kör en, lite ös på det här slutet kanske. Ja. Men det måste vara deras hjälp. Jag tror att vi kanske inte nog ska få en refräng. Ja. Vi tar en refräng. Vill ni ha lite allsång? Ni är inte tveksamma va? Vill ni ha lite allsång? Ja, vi provar. Kan du sjunga efter mig? Statistiskt så kommer vi spela en gång till om ungefär 25 år, sen är det kört.